Då har vi kommit till dagordningspunkt 76 i häftet Omvärlden och det är motion 102 som ni finner på sidan 44 och förbundsstyrelsens utlåtande finner ni på sidan 45. Jag lämnar ordet fritt. Ingen har begärt ordet. Är kongressen redo att gå till beslut? Svaret är ja. Och då finns det bara ett förslag till beslut och det är förbundsstyrelsens utlåtande. Kan det också bli kongressens beslut? Svaret är ja.